Tjena, tjena alla. Flavio här för mitt fint avsnitt i mitt HIF-vloggen. Tung förlust i år. Mycket kämpa på avgörande minuter av matcherna, men inte så bra att förlora hemma mot en topplag. Nu vi måste fokusera att vinna alla matcherna. Vi behöver vinna alla matcherna. Att kämpa att bli topp igen. En helt tråkig match. Jag vet det ska bli inte en walkover här i Superettan. Men det är jobbigt. Det är jobbigt att spela mot Värnamo idag. De gör bra mot oss. Med lite hjälp från domaren. Jag tror den andra målen ska inte bli godkänt om det är en bra domare. Så. Det är synd. Det är tråkigt. Det måste att vi behöver att spela bättre. Kanske lite mer direkt. Lite mer snabbare offensiv. Samma som jag har precis säkert sagt på sista avsnitt. Men det är lite tråkigt. Efter sista matchen är 4-0 borta. En kan tänka att vi ska bli mer. Vi ska spela bättre och vi ska vinna alla matcherna. Kanske inte alla matcherna på 4-0 som precis sista matcherna mot Västerås. Men att vinna och lite dagen efter dagen och upp i tabellen och målet att bli tillbaka i Allsvenskan nästa säsong. Men det ska bli jobbigt att åka upp. Jag tittar nu på förlåt. Jag tittar nu på tabell och nästa matchen att vi behöver att spela bättre. Det kanske lite problem i försvaret på höger sida. Jag älskar Landgren. Jag älskar Rasmus Jönsson, Viden Lupa. Men vi behöver att alla de spelar bättre. Specifikt på höger sida. Viden Lupa är en fantastisk spelare för oss. Men han är inte så bra på försvarsspel. Och Landgren kanske. Han älskar Helsingborg, jag älskar han som spelare, som en profil för oss i Helsingborg. Men vi kanske behöver en lite mer snabbare spelare. Vi har jättemånga problem på denna sida, hela matcherna. Och samma för Zucker, Zucker jobbar hårt hela matcherna. Men kanske vi behöver en bättre ersättare. Att spela med Wehrberg i mittback. Tråkigt också att se Lundberg skåra Kajed för så kort, men inte så bra idag också. Och det finns dagarna om allt vill inte funka bra. Och Jag kan känna det och jag kan acceptera det, men vi måste spela mer framåt, mer snabbare, mer direkt. Vi behöver ett skott med bollen i mål, att skapa med mer chanser. Och jag känner varför Jörgen Andersson kanske vill spela Anthony van der Roeck, inte så nummer 9, men jag tror han är vår bästa forward. Så vi måste spela handa och inte Rasmus Jönsson på centrala mittfält. Vi behöver skapa med mål. Jag gillar Assad, men han är mer mobil. Men kanske det ska inte försöka. Så och nästa match när jag skulle försöka
kanske spela Kajed istället för Kasmus Jonsson i mittfält. Och sätta Van Rook på topp och Kajanen på eller Lundberg på nummer 10 positionen. Så kanske det skulle bli bättre. Och vi kommer definitivt behöva mer nyförvar. Det är tufft just nu för det, men vi behöver nyförvar. Kanske Dan Hayes ska ta in Aqua direkt att se hur bra kan han spela från start. Vi behöver en lite snabbare laget. Och det är inte så bra att att ha Ladgren Jonsson i start 11 just nu. Det ska bli jobbigt att åka upp. Vi behöver det. Vi behöver att kämpa för det. Det är bra att Kroa lagt in igen. Att supporterna hjälpa laget i matcherna. Vi kunde såklart kvittera matcherna, men vi kunde inte idag. Så det ska bli jobbigt. Det ska bli jobbigt. Det skulle bli en bra tid att förvirra. Det ska bli jobbigt. Men bara fokusera på nästa matcherna. Och vad ens kunde göra att skapa en bättre lag. Det finns tid för att ha ni för vara. Kanske inte så många pengarna, men vi får se. Och en snack att Sverige behöver bättre drömmare. Jag känner också att jag är superheten och bättre drömmare ska bli allsvenska. Men för fan. Denna domare kan inte bli i proffsfotboll igen. Men det är tufft. Men hoppas få bättre dagar i framtid. Och på en vinst nästa matcherna. Det ska bli jobbigt. Oj. Ja. Så. Idag går jag hem med mina nummer 4 Krankvist kapten tror jag. Hoppas det blir lika nästa gång. Det är två för mitt avsnitt i år. Hoppas att prata om en vinst nästa gång. Så Ronaldo Gat, gilla video, dela med dina vänner, kommentera här. Vad tänker du om matcherna också? Och vi ses på nästa video.